Så gav mig mina kinos. Då fick hon syn på något. Och blygsamt jag berättade om såren på min kropp. Jag har problem med eksem på mina ben. Så satt vi bara tysta, hon och jag. Sen började hon förklara grimaserande. Och det som hon sa till mig, ja det minns jag än idag. Hon sa, tror du jag vill ha dig? Är du fruktansvärt naiv? Och jag ropade efter henne när hon sprang ut ur mitt liv. Jag har problem med eksem på mina ben. Kan du ha överseende med det? Jag har sola, smörk med salva och tank, men de är fortfarande överallt. Jag har problem med eksem på mina ben. Yeah.